förra avsnittet fick du följa med Olof, Håkan och mig när vi hade en helt fantastisk jakt under en såt i de turkiska bergen. Nu fortsätter vårt äventyr och jag har valt att kalla detta avsnittet för Snöstorm och vilda västern. Förklaringen kommer du få strax. Here, okay. Here, shoot, okay? Only shoot, no problem. Don't shoot, okay? Don't shoot. Other side, cholera. Okay, so here, okay. Yes. Here, okay. Come on, guys, David. Jag fick lite. Det gick ju bra. Adrenalinet rinner ur fingertopparna. Bakåt. Där kommer ett. Kommer en gris där. Fan. Jag går över vägen med dig. Han ligger i hylsor överallt som värsta vilda västern. Drevjakt i Turkiet. Rätt så roligt. Ja, då var vi framme vid gris nummer 1 som jag sköt på. Jag fick ju en jättetrevlig överraskning. Så här trodde jag inte den skulle se ut. Jag trodde 60, alltså jag kommer inte ihåg exakt vad jag sa, men alltså 60-70 kilo där någonstans. Max. Och den har väl en kroppsvikt på 90, men det ser ju helt annorlunda ut i munnen på grisen. Yes, angående situationen där så
Förmodligen så bommade jag första smällen, men i och med jag hade skjutit på den i riset där så var jag tvungen att ta de andra smällarna lite snett bakifrån. I och med jag visste inte ifall jag hade träff i den. Och sen så till slut så fick jag bågen fri lite längre upp i backen och lyckades skjuta den där. Mycket trevlig gris är det. Så jag är nöjd. När vi spelade in den här filmen fick vi göra 2 resor till Turkiet. Mycket på grund av en snöstorm som drog in över jaktområdet under vår första resa. Det var en av de värsta snöstormarna på 30 år i området och vi kan väl säga som så att den ställde till en hel del för oss i våra planer. Ni ska nu få följa med oss på en jaktdag som vår researrangör egentligen vill ställa in. Och med facit i hand hade det varit rätt beslut. Men vi var ju från Sverige och vi tyckte väl att lite snö ska vi väl kunna hantera. Så vi propsade på att få göra ett försök och det gjorde vi. Jag hade Tobias här, den skytten som sattes av efter mig och kameramannen här, Oliver. Hur långt gick ni efter mitt pass kom? Okej, är du vid den där cirka 15 meter höga granen som står längs med vägen ungefär? Kom. Ja. Okej, men då vet jag ungefär var du är. Ja, bra, klart slut. Det är viktigt att försöka ha lite koll här på skyttarna. Jag har ju dålig koll på var nästa skytt står. Skytten före så jag var han blev avställd. Ja, då är denna såten bruten. Det har inte varit speciellt länge. Men ja, jag vet inte, de kanske inte ens fått ut drevarna. Jag har inte sett någon drevare i denna såten. Vi får se om det blir mer jakt idag. Nu ska vi bryta i fall. Ja, då sitter jag och PA och Oliver här i en bil. Komplett insnöade och fast i de turkiska bergen norr om Beyşehir. Jag har gjort ett försök idag att jaga här, men ja, jag måste ärligt säga, jag vet inte, men jag betvivlar nästan att de har drevare lösa här. Så just nu hoppas vi att vi är tillbaka på hotellet innan det är kväll. Någon mer jakt idag lär det inte bli. Jag var totalt slut i kropp och själ efter att pulsa tillbaka den djupa snön cirka 1 kilometer från vårt pass. Men Martin han orkar inte sitta still i bilen utan var ute och roa sig i snödrivorna. 1,20. Vi får väl förlåta Martin för denna lilla missbedömning av snödjup. Skulle det vara 1,20 snödjup så skulle ju Martin vara över 2,40 lång. Och alla vi som känner Martin vet att så är fallet. Okay. Is it snowing? Snowing and wind. Is this normal for Turkey? No. And now it's 2 tractor and 1 grader. Yeah. Is coming. Okay. They turn to us. Okay. Now they are coming. Okay. Yeah. But really, we are crazy. Really. Yeah. Really. So the next drive is going to be in approximately an hour. In the village we driving. Okay. The next driver okay. from the village. Okay. Around the tea house. Okay. Okay. Super. See you. See you. Tamam, rahatça gidelim. Hüseyin geri gelsin Hüseyin. Det senaste är att vi ska behöva gå ner. Det är 3 kilometer ner till byn. Så de tror att vi ska kunna fixa det innan det blir mörkt. Ja, det kan vi. Då kommer jag där.
Nej, jag bara skojar. Där kommer en jävla caterpillar. Ska komma någon caterpillar om en halvtimme, typ en stor sån jäkel på band. Ja. De har satt bägge traktorerna och den ena traktoren har gått i tur. Ja. Så det är väl planen, men detta är ju helt galet. Ja, men jag menar... Ja, jag vet inte vad jag menar egentligen. Jag var i alla fall väldigt glad över att Martins lilla skämt om att vi skulle gå 3 kilometer i midjedjup snö inte slog in. Utan att de fick fram traktorer som kunde bogsera ut oss till farbar väg. Idag har jag haft en av de mest intressanta jaktdagar någonsin. Vi lovade rätt mycket snö så vi skulle jaga nere på låglandet istället för uppe i bergen. Och vi tog oss upp med en traktor som hjälp som spårade till oss och satte ut skyttar. Efter bara en kort stund så plockade de in oss igen. Det började flyga igen och blåste rätt så ordentligt. Och vi sitter fast där i 3-4 timmar. Där kommer traktorer och grejer drar ut oss. Så vi tyckte inte det var sådär jättemärkvärdigt. Vi var mest irriterade av jakten så ut och gå till skogen. Och när vi kommer ut på öppen väg så blir vi uppmötta en massa någon motsvarighet till poliser som kallas gendarmer här. Och så blev vi guidade tillbaka i kolonn till deras lilla högkvarter här i Beijing och blev bjudna på soppa och grejer. Där var journalister, lokal-tv och allt möjligt. Där de inlett en mer nationell räddningsoperation på oss 16 svenska vildsvinsjägare för att inte vi skulle vara kvar på berget där i snön. Jag tror det var 20 poliser där som servade oss och sånt. Så det är bra service och ett annorlunda avslut på en jaktdag. Rätt så stödiga hundar. Tror de har hundarna för att försvara fårflocken mot varg. Det är lite exotiskt med fåren här som kommer pass. Tyvärr extremt dåligt timing för vi hör ju drivkärran kommer närmare och närmare så att just nu känns det som att det är lite time-out på detta drivet här. Det är väl en av sakerna som jag tycker är häftigt med att vara utomlands och jaga. Att det händer saker som man inte är van vid. Till exempel att det kommer någon ridande på en åsna mitt i såten. Eller som i detta fallet att det dyker upp en fårherde med ett par 100 får och några stödiga hundar. Lite extra krydda på mosen så att säga. Men jag kunde i alla fall glädjas med mina jaktkamrater. Det föll ett antal fina vildsvin i denna såten. Bland annat Sten sköt en rätt så stödig galt. The drivers, the beaters is coming from this side, okay? Yes. You can shoot all place. Yes. The other side, okay? Yes. You can shoot all. Yeah. Good luck. Yeah. And Yes. the wild boars normally come over the top, or do you come in the ravine? Normally they are coming from this valley, from Yeah. this way, okay? Yeah. Normally coming this way. Yes. Yes. Sometimes they are coming from the valley. Yeah. Okay. Is there other shooters I have to consider? Other shooters? Other shooters of 200 meters Okay. over there, okay? Okay. You But- cannot see them. No. Okay. You shooting only Yeah, I understand. this side, okay? Yes. Yes. Not right or left, okay? Yeah. Perfect. Because another hunter is down there. Yeah. Okay. Perfect. Thank you. Good luck. Thank you. Good luck. Idag har vi lite annorlunda bakgrundsljud till vår vildsvinsjakt. Det är mitt på dagen och de har bönutrop på minareten här runt om i bygden. Och det hörs långväga kan jag säga.
satt den. Kom en ensam gris. Jag bedömde som en hangris, alltså en galt. Hur stor den är har svårt att säga, runt 100. Jag såg att första skottet tog bra, frambenet hängde, men jag sköt ett skott på det. Uppenbarligen har min passskjutsgranne också följt upp med sista skottet, men den ligger där nere. Det ska bli intressant att ta sig ner till den sen. Där kommer hunden. Jäkla grovt skall i den lilla hunden. Jaktlunchen brukar ju beskrivas som det säkraste drevet, och visst är det skönt att få i sig lite varm mat när man stött på ett kylslaget pass en förmiddag och kunna diskutera jaktupplevelsen med kompisar. Och i detta fallet snackade jag med Micke som var min passgranne och avslutade på grisen som jag sköt, och det var väl bra att han kunde förkorta lidandet för den. Dessutom visade det sig att det var inte en galt som jag hade gissat, utan det var faktiskt en hongris. Jag tänkte jag skulle nämna lite om den utrustning jag valt att ha med mig här på resan till Turkiet. Och om vi börjar med vapnet så har jag valt min 300 Winchester Magnum. Den har lite tyngre pipa och är mer flackskjutande än den bössan jag använder hemma, 9362. Och det är ju helt enkelt för att här kan skotthållen bli lite längre. Det kan ju bli i princip upp så pass långt som man själv känner sig personligen begränsad att skjuta. Som standardsikte så har jag en 1-6-24. Och det är en zoomomfång som jag känner har varit riktigt bra. Både här nere under jaktsäsongen hemma i Sverige. Det är sällan man behöver dra upp mer än 6 gånger. Men man har ändå den på den här lågförstorande när man får de här nära hållen. Det har varit riktigt användbart. Har jag haft möjlighet, eller kommer möjligheten att skjuta på lite längre håll, så har jag med i ryggsäcken så jag kan lägga fram en 2,5, 12,5, 42. Känns ju lite bättre om det börjar springa iväg upp mot 200 plus att kunna dra upp lite förstoring. Handkikare känner jag att man har betydligt större nytta av på drevjakt här i Turkiet än normalt hemma där man ofta har trängre pass. Här har vi de här bergsväggarna och vi kan se vilten på långa håll. Och man kanske har en flock man kan spana bara för att det är kul att se, men man kan också kanske förbereda sig för vad det är för djur som kommer ner. Är det en stor galt i flocken eller och så? En handkikare lättillgängligt. Passutsättningarna varierar allt från att vi hoppar av bilen till att vi går lite längre sträckor. Då tycker jag en ryggsäck där man kan bära vapnet har varit guld att använda. Och man får även med lite förstärkningsplagg. Temperaturen är lite varierande. Man kan ha med en tröja man kan ta på när man stått på passet en stund och känner att det börjar bli lite ruggigt. Skjutstöd tycker jag är nästan ett måste. Tyvärr ska jag säga att jag glömde mitt skjutstöd hemma inför denna resan. Så jag har fått ta min enbensstativ till kameran till dubbla här som skjutkäpp. Med tanke på att det kan bli lite håll. Många gånger har man förvisso möjlighet att sätta sig ner och luta sig mot en sten. Men de gånger man inte har det så är det skönt att ha någonting att stötta sig mot. Min 300 har ganska lång pipa och jag har normalt ljuddämpare på det. Men jag tycker den blir för lång när det är drevskott. Jag får inte den balansen som jag skulle vilja just i drevskott. Normalt hemma har jag 300 till pyrschjakter ibland. Så att hörselkåpor är ett absolut måste tycker jag för att skona hörseln. Så det är väl lite kort om den utrustningen som jag har valt inför denna resan.